Det är alltid olika perspektiv i debatten när det handlar om avtalsrörelser. Den här gången är det extra accentuerat tror jag, när, när industriavtalet hotas genom dubbla märken. Vi inom industrin talar om en industri som ska ge oss välstånd för evig tid framåt medan facket ser en bankomat framför sig.